Historien om Yngsjömordet alltså här i tvåan på onsdag klockan 20. Vi ska strax avsluta kvällen med musik i tvåan tillsammans med fyra unga operasångare. Men först något om morgondagen. Det här är Alice Stewart, en veteran inom strålforskningen, som redan på 50-talet slog larm om att strålning i små doser kan vara farligt. I morgondagens program berättar hon bland annat om sin syn på strålningsriskerna i Sverige efter Tjernobyl. Här är tvåan imorgon klockan 20.45. Möt Oz, Neville, Dennis och de andra engelska byggjobbarna i Düsseldorf för sista gången imorgon klockan 21.25. Hur går det till att flytta en 7000 år gammal jägare från Skåne till Stockholm? Ja, om detta handlar Vetenskapens värld imorgon. Och om hur man i Prag använder moderna diagnosmetoder för att avslöja dödsorsaken hos en rad europeiska kungar och regenter. TV2 imorgon 22.40, Vetenskapens värld. Och nu avslutar vi måndagskvällen med musik i tvåan. Redan idag presenterar morgondagens operasångare sig själva i ord och ton. Det är Niklas Lindblad som intervjuar de unga sångarlöfterna. Och vi ska också berätta att programmet sänds i repris nu på lördag klockan 16.30. Och det här programmet om sångkvartetten sänds alltså i repris på lördag klockan 16.30. Det här var det sista programmet här i TV2 denna måndagskväll. TV1 har också slutat för kvällen, men om ni är på humör för lite radiolyssnande så kan jag tipsa om att i Riksradions P1 pågår just nu en radioteaterföreställning. Det är Honoré de Balzacs Förlorade illusioner. I musikradion i P2 kan man just nu lyssna till Lars-Erik Larssons Förklädd gud. Och i program 3 pågår gästspel med gruppen Matiné. Men för oss här på TV2 återstår nu bara att tacka för oss och önska godnatt.